I den här videon så ska vi visa den här additionsregeln här. Ramar in den här så ska vi se. Nu ser jag att om vi har vinklarna S minus T. Och så cosinus D så blir det cosinus S gånger cosinus T plus sinus S gånger sinus T. Och för att härleda den här så använder vi den här geometriska figuren här. Och då ser vi att vi har vinkeln S är med blått här. Och sen har vi vinkeln T med rött. Och S minus T, det är då skillnaden mellan S och T. Så det är den här vinkeln då. Och om ni tänker att S är 150 grader och T är 110 grader så blir ju S minus T 40 grader då. Och då kan vi ju rita upp den här 40 grader eller S minus T här också. Starta från x-axeln och går upp S minus T radianer då. Så att vi har två stycken. Vi har en vinkelsektor här borta. Och den är lika, det är samma vinkel där som i den här vinkelsektorn. Tänk sånt där då. Och eftersom vinklarna är lika så kommer de här, så är det ju då per definition så är det den här cirkelbågen här uppe. Det här är ju den här är ju cirkelbågen här är ju cirkeln med radien 1. Så att vinkeln är den här sträckan här uppe. Och då kommer den här sträckan och den sträckan vara exakt lika. Så, men idén här nu det är att titta på de här punkterna här. Så en vinkel S här har en punkt på enhetscirkeln. Och den heter ju då, har ju x-koordinaten cos S och y-koordinaten sinus S. Det är ju så vi definierar cosinus och sinus. Och så har vi vinkeln T här, då har vi cos T och sin T. Och så vinkeln S minus T, så har vi cos S minus T, sin S minus T. Så det följer direkt från hur vi definierade cosinus och sinus via enhetscirkeln. Men nu är idén att vi ska räkna ut avståndet mellan de här punkterna. Så vi har en sträcka här mellan de två punkterna. Och så har vi en sträcka här mellan de två punkterna. Och de två, eftersom vinklarna är lika så måste de två sträckorna vara lika. Så nu behöver vi räkna ut så räknar vi ut de två sträckorna så kommer vi kunna härleda fram den här formen från det. Så då behöver vi räkna ut skillnaden mellan två, alltså avståndet mellan två punkter. Så att här, i den här figuren så har vi två stycken. Vi har en x- och y-axel som vanligt. Och sen har vi två punkter, P1 och P2. Och så är vi intresserade av avståndet mellan de två. Och då ser vi ju att vi kan ju rita upp en rätvinklig triangel så här. Och då har vi ju en sträcka så och en sträcka så. Det är de här två kateterna. Och Pythagoras sats är nu att kvadraten av hypotenusan här är lika med summan av kateternas kvadrater. Så att den här sträckan så vi kallar dem för sträckorna A, B och så stora C här då. Så har vi då Pythagoras då. Som säger att A kvadrat plus B kvadrat är lika med den här C kvadrat då. Okej. Så hur får vi fram A och B och A och B då? Det är de vi behöver. Jo, A är ju skillnaden här i
i y. Vi har två punkter och de två punkterna har varsin y, y-koordinat. Och a är skillnaden mellan y-koordinaterna. Så att a är lika med... I den här figuren så ser man ju att y1 är större, så att vi skriver y1 minus y2. Och b på samma sätt då, det är ju då skillnaden i x-värdena. Och det ser ut att vara... Jag tar x1 minus x2. För att vara konsekvent så tar jag den här p1 minus p2. Nu kommer ju från figuren så ser vi att den här kommer vara negativt. Så egentligen så ska vi ha beloppstecken här. Så jag sätter in dem för säkerhets skull. De här beloppstecknen betyder, det vill säga att om man tar minus 3, beloppet av minus 3 så blir det plus 3. Va? Och egentligen så skulle vi ha det samma sak här då. Så det är de här sträckorna hur som helst. Och Pythagoras sats gör ju nog att i kvadrat plus x1 minus x2 i kvadrat är lika med den här c i kvadrat. Och när vi har kvadraten här då behövs inte de här beloppstecknen igen. För att om x1 minus x2 är negativt så blir kvadraten här gör att det blir positivt då. Så att den här sträckan här, man kan säga att C då, jag skulle kunna skriva som det är roten ur y1, eller x1 minus x2 i kvadrat plus y1 minus y2 i kvadrat. Så det är alltså skillnaden i x-värdena i kvadrat plus skillnaden i y-värdena i kvadrat och så roten ur. Så det är så man räknar ut då. Avstånd mellan två punkter. Så det är en användning av Pythagoras sats helt enkelt. Okej. Och då har vi ju punkter här. Vi har ju PS och PT och PT, PS minus D och A. Vi har fyra punkter. Och, så då kan vi räkna ut då. Så vi har skulle ha sagt också den här C, så kommer jag kommer skriva, eftersom det är avståndet mellan P1, så kommer jag skriva så här, P1 minus P2. Med sådana här dubbla streck kring. För att man kan ju också räkna ut skillnaden mellan punkterna. Så man tar x1, y1, minus x2, y2. Och det här blir då x1 minus x2, y1 minus y2. Så det här är i princip skillnadsvektorn. En sträcka med riktningen mellan de här två punkterna. Och då längden av den vektorn då kan vi använder man ofta de här dubbla sträckorna då. Så det är bara vad det där betyder då. Så vi och då kan vi skriva upp här nu då att vi har PS minus PT. Det är avståndet mellan de här två punkterna. Det är de här dubbla sträckorna. Och så skriver jag om avståndet mellan de här två. Så här. Och så har vi då PS minus T minus A. Så vi har den sträckan och vi har den sträckan. Och de två måste vara lika därför att det är samma vinkel. Och om avstånden är lika så måste kvadraterna av avstånden vara lika. Så jag skriver kvadraterna här. Om avståndet mellan två punkter är
de två punkterna är lika så måste kvadraterna ha avståndet. Det är bara att kvadrera båda led. Det är, och då kan vi använda direkt den här. Den här grejen är ju då i kvadrat. Så då tittar vi på vänster led här. På den här. Ska skriva så här. Ta vänster led där och så tar vi höger led här. Så. Så att den här vänster ledet då, det är, här står det ju då skillnaden mellan de här två punkterna i kvadrat. Det blir ju, kom ihåg här att vi hade y-värdena, skillnaden i y-värden i kvadrat plus skillnaden i x-värden i kvadrat. Så vi har då x-värdena, skillnaden i x-värdena, det är ju cos s minus cos t i kvadrat. Och skillnaden i y-värdena, det är sin s minus sin s minus sin t i kvadrat. Och så kan vi utveckla den då. Med utveckla det så får vi, vad får vi då? Jo, då får vi cos s i kvadrat plus cos t i kvadrat och sådär minus två stycken cos s cos t. Och här borta, det har jag använt kvadreringsregeln helt enkelt då. Sin kvadrat s plus sin kvadrat t minus två stycken sin s sin t. Och så om vi snyggar till här så ser ni att vi har cos s i kvadrat och sin s i kvadrat. Cos s i kvadrat eller cos kvadrat s plus sin kvadrat s, det blir ju 1. Det är trigonometriska ettan. Så de två blir 1. Och sen har vi cos cos kvadrat t plus sin kvadrat t, det är också 1. Som jag markerade med grönt här så. Så vi kan se var vi är någonstans där. Och den, de två tillsammans blir 1 också. Så 1 där. Och sen har vi minus 2 cos s cos t minus 2 sin s sin t. Och så att den här tillsammans, så vi kan, om vi slår ihop det här så är det 2 minus 2 cos s cos t minus 2 sin s sin t. Så det är vad vi får från den här vänstra delen här. Så nu tar vi den högra biten. Och den är ju på samma sätt så är det skillnaden i x-värdena cos s minus t minus 1 kvadrat i x, skillnaden i x, och sen är det plus skillnaden i y i kvadrat, så det är helt enkelt sin s minus t i kvadrat för den bara. Den andra är ju noll där. Och om vi räknar på för den här då så får vi ju då cos s minus t kvadrat plus 1 minus 2 stycken cos s minus t. Och sen har vi den här sista plus sin kvadrat s minus t. Och så räknar vi på här borta. Så ska ni få se. Då har vi ju cos kvadrat s minus t och sin kvadrat s minus t, det blir 1. Så det är de här två. Den tillsammans med den här blir 1 tack vare
trigonometriska ettan. Så då har vi 1 plus 1 som blir 2. Så den här blir 2 och så står det den gröna plus 1 blir 2 och sen har vi minus 2 stycken hos S minus T. Okej, okay. Så då har vi utvecklat vänsterled här nere och högerled här då. Och då ska de här, då är de lika. De här, den här biten är lika med den biten tack vare likheten där uppe. Och allting beror ju på att de här vinklarna där, det är samma vinkel S minus T. Och så låt oss kolla här nu då. Så vi har tvåa, en fri tvåa i högerled och i vänsterled. Så att jag kan subtrahera 2 från båda led. Och då försvinner tvåorna. Så de två försvinner. De tar ut sig kan vi säga. Och sen har vi då minus 2. Så att kvar nu så står det bara minus 2 gånger cos S minus T. Och i den här sidan så har vi minus 2 multiplicerat med den här faktor i den här termen och minus 2 en faktor i den termen. Så att jag kan dividera båda led med minus 2. Och då kommer det bli ett plus där. Så att om vi sammanställer det vi har fått fram här nu. Så får vi, har vi fått skriva den där först då. Så vi har cos S minus T. Och sen har vi här nere är det cos S cos T plus sin S sin T. Och det är precis det vi ville visa. Men från samma, från den här formeln så kan vi sedan härleda när vi har ett plus här istället. Så låt oss göra det bara lite snabbt här då. Så vi skriver S plus T. Och så skriver jag om det så att det liknar det här lite grann. Cos S minus minus T skulle jag kunna skriva. Minus minus blir plus. Så jag har skrivit om det här plusset som med två minustecken här då. Och sen så använder vi den här formen då med minus t här. Och då står det cosinus s och så står det cosinus minus t. Och så är det plus. Och så är det sinus s och så är det sinus minus t. Och nu använder vi att cosinus är jämn och sinus är en udda funktion. Och att cosinus är jämn, det betyder att den här är lika med cosinus t. Cosinus minus t är lika med cosinus t. Och att sinus är udda, det betyder att sinus minus t är lika med minus sinus för t. Då skriver jag det här nere då. Cosinus S, cosinus T, minus sinus S, sinus T. Så när vi har ett plustecken här emellan. Då ser det ut så här istället. Så att om vi skulle skriva... Ibland så skrivs den här formen som att vi har plus minus här. Och då har vi sett att när vi har plus, då ska det vara minus här. Så det ska vara minus. Så man läser det här med plustecknet står ovanför minustecknet här. Och till det plustecknet hör då minustecknet eftersom det står ovanför plustecknet här. Då har vi, det här är då två formler. Det är dels den där formen och dels den här formen. Så det är två stycken
additionsformler för trigonometriska funktioner. Och sen finns motsvarande former också för sinus. Och om ni, det här står ju i Adams preliminärkapitlet 7 då. Och finns de här räkningarna med. Och det finns en indikation hur man kommer fram till additionsformlerna för sinus från de här formlerna. Det kan ni kolla på.